Jag tänker vi ska runda av och lite försöka sammanfatta både dagens webbinarium men också förra veckans webbinarium. Och tänkte bjuda in Elin som är nationell cancerscreeningssamordnare. Elin, vad, och du var med oss förra veckan också. Din om du försöker sammanfatta. Förra veckan fick vi ta del av liksom nuläget och Socialstyrelsen var här på besök. Du berättade om RCCs arbete, här samverkansarbete. Vi fick ta del av de nationella screeningprogrammen och också se lite hur hälsoguiderna jobbar ut mot de här målgrupperna som kanske är lite svåra att nå. Och idag har vi fått grotta ner oss i lungcancer och vi fick precis höra hur man jobbar med OPT. Och så fick vi också en berättelse om AI. Vad säger du? Ja, men jag hoppas ju verkligen att de som har lyssnat och så har kunnat få en tydlig bild här från liksom hur det ser ut idag, vad gör man, vilka rekommendationer finns, vad jobbar man med för att det här ska rulla där ute. Men också då hur vi utvecklar och förbättrar. Och det som blir tydligt här är ju att det görs ju jättemycket. Det här är ju en bråkdel såklart, det finns mycket mer inom de andra screeningprogrammen som görs. Men det behöver göras. Vi behöver testa nya strukturer i liksom befintlig vård. Alltså det är viktigt också att testa de här strukturerna. Hur ser det ut i vår liksom svenska hälso- och sjukvårdskontext? För mycket av studierna hjälper oss att förstå, men vi måste pröva hur det funkar i den kontexten vi befinner oss i. Och vi har ju också pratat mycket idag om kapacitet. Och jag hade ett samtal med en radiolog förra veckan som sa att vi vill jättegärna vara med i arbetet att tidigt upptäcka cancer. Men då måste det göras på ett sätt där vi har kvalitet och att vi kan fullfölja det vi erbjuder allmänheten. Mm. Och jag tycker att det har framkommit idag hur man tänker kring de frågorna i de här projekten som pågår för framtidens screening. Mm. Jag tänker precis det här som Rebecca var inne på, feedbacken som man får från sina kollegor också inom andra specialiteter, hur viktigt det är för att utveckla både verksamheten. Vi har hört om datasystem, hur de måste prata med varandra så att de blir också effektiva, att vi vet vad vi följer upp och vilken typ av information som finns i olika register. Om du spanar framåt som utifrån ditt uppdrag med cancerscreening och att samordna det här, så vad hoppas du på? Vad önskar du? Ja, men jag hoppas ju på att vi fortsätter samarbeta. Här finns mycket synergieffekter mellan projekten som pågår. Jag tycker också att höra mig här idag liksom bland de som har presenterat att här har vi mycket som vi kan ta lärdom av varandra. Och det handlar ju samordning mycket om att försöka stötta att vi samverkar och tar del av goda exempel och lär oss av varandra. Så det hoppas jag fortsätter, men sen så tänker jag att vi är ganska mycket i framkant och det ska vi också visa genom att delta internationellt och vara med i olika sådana samverkansgrupper för att bidra med det vi gör här. Mm, ja, och det är ju klokt, för cancer bryr sig varken om nationella gränser eller andra gränser för den delen. Stort tack tänker jag att vi säger. Stort tack till alla som har medverkat både idag och i förra veckan. Stort tack till alla er som har följt oss idag och i förra veckan. Och kom nu ihåg att påminna era kompisar och kollegor och kamrater om möjligheten att se de här webbinarierna i efterhand. De finns tillgängliga på cancercentrum.se. Så. Tack så mycket. Hej. Tack.